Idag ska vi lära oss hur man monterar gångar på en låda eller ett skåp där man behöver en dörr eller ett lock som går att öppna och stänga. Här har jag en låda, jag har ett lock, men jag har inga gångar. Jag vill ju att den ska sitta fast, att jag kan öppna den och stänga den på det här sättet. Då behöver jag gångan, två stycken. Man använder sig i princip alltid av två stycken gångar. Vi ska sätta ett där och vi ska sätta ett där på det sättet. Ett gångjärn är uppbyggt av två delar med en liten pinne i mitten som gör att man kan vrida dem så här. Och så har vi hål för att skruva fast dem. Här har jag ritat ett gångjärn med de två olika delarna. En del har jag försökt att beskriva så att den ser ut som, ungefär som ett U och en som ser ut ungefär som ett T. Den delen här som ser ut som ett U, det är den som ska sitta fast i själva skåpet eller i lådan. Och den andra delen ska sitta fast i locket eller i dörren. Det första jag ska göra är att ta reda på hur långt det är här emellan. Då mäter jag det. Säger att det är 14 cm. Då delar jag 14 på 6 lika stora delar. Får jag fram 2,3. Eller 23 mm. Jag ska alltid mäta och rita på den sidan som är längst. Jag sätter en markering här på 2,3. Jag sätter en likadan markering på den sidan, 2,3. Där har ni en markering. Och där har ni en markering. Jag tar en liten vinkelhake och ritar en linje vid markeringen. Så jag får två raka linjer så här. Sen lägger jag gångjärnet vid linjen. Där har vi linjen. Lägger gångjärnet där. Sätter en liten markering där gångjärnet slutar. Det jag har gjort det är att jag har mätt ut gångjärnets bredd mellan linjerna här. Jag lägger vinkelhaken vid pricken och drar en linje till. Vi tar en vanlig kontursåg. Om vi tittar på bladet här så har det en viss bredd mellan tummen och pekfingret här. Det är den bredden vi ska hålla koll på nu när vi sågar ut jacket för gångjärnen. Jag spänner fast lådan i bänken. Den sitter där. Sen ska jag såga ett jack på varje linje med kontursågen. Tänk på att du bara ska såga på den där. Så att sågbladet får ju aldrig komma över på andra sidan så här, för då sågar du ju båda. Så det är viktigt att den här delen av sågen här framme,
alltid befinner sig inuti det du ska så. Inuti öppningen på lådan eller skåpet. Nu ska jag såga så djupt så att sågbladets bredd precis kommer ner i träbiten. Att när du känner här uppe så ska du inte känna sågbladet. Du får heller inte såga för långt. Du ska stanna precis. Här har jag 4 jack som jag har sågat där. Nu kan jag ta ett strykmått till hjälp. Och dra en linje här. Så att jag ställer in strykmåttet så att pennspetsen precis kommer vid, så att pennspetsen precis kommer vid jackets slut. Så drar jag en linje där. Så jag är likadant på insidan. Så. Nu ska vi skära bort det här. Vi ska göra ett jack in. Och då använder vi ett stämjärn. Och vi använder en träklubba. Det gångjärnet ni har valt. Ska ni försöka hitta ett stämjärn som är lika. Försöka hitta ett stämjärn som är lika brett. Som gångjärnet. Så att ni lägger det så här så ska det vara i samma bredd. Det kan vara lite mindre också. Men det får inte vara större. Än vad gångjärnet är. Och slå med träklubban. Försiktigt en gång. Sen vänder jag på asken. Och sätter stämjärnet inuti asken. På linjen. Och nu kan jag slå så att allt ting försvinner, så att jag slår hela vägen igenom. Så, nu har jag skurit ut det. Det kan bli en liten rund kant här som man kan enkelt fila ner eller skära bort försiktigt. Och ser att den sidan där, det är den som ska sitta fast i skåpet. Eller i lådan. På det hållet. Och placerar gångjärnet. Så. Att det går hela vägen in mot kanten där. Så. Jag håller det på plats och ritar en ring i varje hål. Att det ser ut så här. Det är likadant på andra sidan. På ringarna markerar jag med en syl. Ta sylen här och snurra lite i hålet så att jag får en markering. Sen skruvar jag dit dem. Då använder jag mig av en lite mindre skruv.